Hemliga, häftiga Valderrama. Ja, det är här 18 minuter peggar upp för det här heta juliavsnittet. Det är här det händer. I'm looking forward to everything. Obviously, seeing the Spanish crowds, the Spanish people. Bring it back to life and be part of a crowd that loves team sport so much, I think, is something that's good for Spain and good for golf. Ja, LIV-touren kommer till Europa och Spanien jublar över att få hem sina stjärnor. Valderrama väcks till liv och vi öppnar grindarna dit till en bana som för de flesta förblir en dröm. Häng med på ett exklusivt banbesök och följ med hem till en mästare, en minnesstund och några tidigare oberättade detaljer. Ten birdies, fuck off. Och de här gubbarna, de bara, de ryckte ju till liksom. Henrik Stenson och The Open återvände till Royal Troon 8 år efter den stora triumfen. Och nu, när vi alla andra är mitt i säsongen, är det läge att spetsa spelet med en ny putter kanske? Panelen greppar om det allra hetaste och senaste i en duell. Så kul att sätta de här mot varandra och se vad vi landar i. Det kan ju bli spännande, aldrig testat något liknande. Jag har en lite ganska ny men ingen sån teknologi. Ja, det är här vi rör oss i det här avsnittet, bland korkekar i Andalusien och mitt i maktkampen i golfvärlden. Välkomna till Ett nytt liv. Pass på nu. Dags för 9 snabba med Madeleine Sagström. Varför blev det hatt? Jag har haft lite problem med solen och sen så gillar jag att sticka ut lite också, så det gör inte mig så mycket. Om du var chef för all golf helt plötsligt, kanske bara för en dag, vad skulle du ändra på? Vi damgolf behöver ha lite bättre sändningstider på tv, skulle kanske vara min första. Favoritklubba? Putten eller driven, det är de två. De andra kan jag skita i. Favoritavstånd? Någonting där jag kan slå en liten fullare wedge. Allting på green gillar jag också i och för sig. Det spelar ingen roll egentligen hur långt. Vad skulle du välja? Alltid på fairway? Eller aldrig mer än 3-putt? Alltid på fairway, för jag brukar inte 3-putta så ofta. Vem tittar du helst på? Spela golf alltså. Alltså jag gillar ju att kolla på killarna. Jag tycker det är väldigt inspirerande. För det är lätt att kolla på saker man själv kanske inte är så bra på. Så jag gillar att kolla på deras närspel. Jag tycker det är väldigt imponerande att se dem träna och slå runt griner. Vad behöver du inte bli bättre på? Starta bollen är jag bra på linjen på putten. Alltså jag är ganska bra på putta, men man kan bli bättre på allt. Om det blev en livtour för damer, skulle du vilja ha frågan i alla fall? Det blir väl lite ofrånkomligt kanske. Jag tror väl att frågan kommer väl kanske ställas till alla om det blir något sånt. Det är väl... Vad skulle svaret bli? Det får vi se. Du på dealen? Om jag får frågan. Och vad dealen är, absolut. Vad har du som Nelly Korda inte har? Jag kanske har lite mer personlighet. Får man säga så? Lite mer personlighet. Annars har hon nog allt. Ska vi översätta det och skicka eller? Nej, det ska vi inte översätta. Ja, det är Jon Rahm som gör sig redo för att komma hem och för att ta revansch. It's always special to go back to Valderrama. LIV-touren kommer till Europa för första gången i år och då är de spanska stjärnorna de givna affischnamnen. Och här i södra Spanien står den här touren för något mycket mer och större än på de flesta andra ställen. Här väntar storpubliken på sina hemmaprofiler. Hit är de mer än välkomna än mest. Och här på Valderrama är det just de som står för ett nytt liv. It's a golf course with so much history, so much Spanish history, and I'm glad to be going back with a level of field and competition that it deserves. Yeah, well, I'm looking forward to everything. Obviously, seeing the Spanish crowds, the Spanish people following us and cheering us on. Obviously, the food. Ja, det finns en hunger i Spanien, hos de spanska spelarna, hos arrangörerna och hos publiken. När Rahm, Garcia och hela LIV kommer till Valderrama, Europatorens tidigare juvel, ja, då är det en betydande rond i toppgolfens fortsatta maktkamp. The quality of players that LIV has at the moment is it far exceeds the fields that we've had in the last year. All set? Yeah, all good.
salt, peppar och claret jug. Ja. Bra, då kan vi beställa. Vad är det konstigaste som har varit i den? Jag vet inte. Barbecue-sås har jag hört. Det smakar bra. Ja, det smakar, det smakar bättre ur den. Vad känner du när jag säger trun? Det känns bra. Henrik Stenson! Givetvis mycket minnen. Det är ju, det är den största bedriften i golfkarriären. Och ska bli skitkul att komma tillbaka givetvis. Det är bollen och handsken som vi hade från 18. Är det den? Ja. Utanför. Får jag röra den? Ja, ja. Jag har ju druckit ur Claret Jug. Så. Precis, men det är ju lite sådär som han säger med... Men du, vilka små händer. Jag har ju smedhänder här i stället. Ja, men det är två smed. Ja. Och det där är bollen? Ja. Det är speciellt, kommer ju alltid att vara ett speciellt ställe givetvis. Och The Open är ju alltid en speciell tävling också. Så att kombinerar man alla de här speciella tillfällena så blir det ju någonting extra. Den där höll på att gå i bunken. Ja. I fairway-bunken. Den har sån stopp. Är det den där? Ja, det är från PEG-märket. Det är alltid vita peggar med blåa loggan på, så får du ett blått märke när du har det inside. Ja, så den bollen. Etta, det är bra också. Och den ligger bara här? Ja, den får ligga och vila till sig. Hur ofta tänker du tillbaka på den där dagen? För det blev ju en dag verkligen, även om det var en hel vecka för dig. Sättet som jag vann på... Så som hela den veckan var och hur bra golf Phil och jag spelade de sista två varven och ja, jag spelade bra hela veckan givetvis, men den här matchen, duellen som vi hade och hela det har gjort att det har blivit mer omnämnt och det går ju inte nästan en vecka utan att det är någon som kommer upp på en tävling eller på en golfbana eller någonting och säger att ja, den där, det är det bästa golfen jag har sett den söndagen och era match och allt det här. Så att det är klart att bli påmind mycket mer på grund av hur det utspelar sig än om jag bara hade vunnit The Open så att säga. Och hade du frågat mig på söndag morgon om tar du en 72-runda idag om det räcker för att vinna med ett, så hade man ju... Ja, tack. Men det blev ju en extra bonus såklart med hela den duellen och sätta mästerskapsrekord och alla de här grejerna. Not only is Henrik Stenson the Open champion, it's the lowest score anyone has ever made in the Open. 20 under par. What a performance. Det var väl mer på de kanske tidigare juniordagarna som man stod där och hade den här 1,5 meters putten liksom, den här är för vinst. En rolig sidospår var ju Poulter 2008 blev han tvåa efter Harrington på Birkdale. Han står med en putt på sista greenen på 2,5 meter eller något sånt där. Och så vinkar han över Terry som gick caddy åt honom. Och så Terry tänker bara, han har inte frågat mig på hela dagen och så nu så står jag och han är 2,5-3 meters putt på sista liksom för par. Och nu kallar han in mig och så han går fram och så säger han så här, kommer du ihåg när man stod på puttinggrinen och tänkte att den här är för att vinna The Open? Ja, säger han, nu har jag den putten så du kan gå och ställa det där borta. Och så satte han där mitt i, han är ganska kall i de situationerna. Så han kallar över caddien och drar hela den grejen och han tänker, vad händer nu? Nej, men nu har jag min sån chans så nu kan du gå och ställa det där borta. Han använde till och med lite värre ord än det. Men det var rätt kul. Så att, det har ju alla som har tävlat i golf skulle jag säga har ju någon gång satt sig i den situationen när de står på en putting green eller någonting som att ja, den här är för att vinna det här eller det här. Jag spelade mycket med Phil det året och vi spelade både på Masters och vi spelade på US Open 5-6 veckor innan och då hade jag spelat riktigt solid första varvet på Oakmont och vi stod och väntade, det var segt speltempo och vi stod och väntade så sa han att så som du spelar på morgonen så bra du slog bollen, sa han, det är sånt som man kan vinna majors med. Så han gav mig en fin komplimang från ingenstans egentligen. Och
Alltså, ja, det går väl an för dig att säga så länge det inte påverkar dig, skojar jag tillbaka. Fem veckor tidigare, fast forward. Vi har våra match, vi går om och det är när vi lägger liksom armarna om varandra när vi går av 18 grinen, så tittar vi upp på han lite så här, sneglar lite så här, kommer ihåg samtalet vi hade, och han bara, jajamän, säger han. Vad hände sen när ni registrerar korten? För då sitter ni ju liksom sida ja, vid sida. Ja, precis. Då kommer man in och så sitter du två herrar från R&A och så har du ju tv-skärmar där scorekorten är. Och då... Är det stelt där inne eller hur är det? Ja, de två killarna från R&A, de har väl inte haft så där många stå-upp-gig kanske tidigare, det vet jag inte. Men ja, det är väl ganska seriöst, stämning brukar det väl vara. Men då kollar ju Phil upp på mitt scorekort och ser alla röda ringar. Jag gjorde ju 10 birdies och 2 bogey sista varvet. Men så säger han bara, 10 birdies? Han säger så, du kan dra åt helvete, säger han till mig på skoj då liksom. Citat, hur lät det? Ja, 10 birdies, fuck off. Och de här gubbarna, de bara, de ryckte ju till liksom. Ja, nej, men så det var ju, ja, det var en häftig dag ju. Och givetvis var ju det på lite på skoj i alla fall, som han sa det. Han har ju sagt att spelar man som jag gjorde den dagen, då vinner man. Har ni pratat om det här och sånt där och säger, nej, jag är väl lite snällare än att jag, det är ju inte att jag går in, du är fel, ska vi ta en dricka och snacka om tron liksom, det gör man ju inte. Eller? Om han vill prata om tron, men det kommer han ju aldrig vilja, så därför så pratar vi inte om tron. Men jag pratade med hans agent Steve och han sa just det att nej, men han kunde inte riktigt komma över det där ganska lång tid efteråt, att fan, jag spelar ju liksom fläckfritt och ändå vann jag inte. Den här då? Jag har ju originalflaggan i USA. Så caddien brukar alltid plocka den ju. Och Garrett tog flaggan på 18 och ramade in den till mig med ett foto och scorekortet som från sista rundan också. Så det har jag i USA. Så det är lite kul memorabilia att ha. 13:e plats, bäst av svenskarna i fjol. Kan du vinna The Open igen? Jag känner ju absolut att jag kan vara med uppe i topp 10 och topp 5 om jag spelar solid liksom. Och kan man tweaka det lite till, så jag tror ju den där förmågan att vinna, den försvinner ju inte. Utan det är ju någonting som man har med sig. Sen tar man chansen om den väl kommer, det har vi gjort en gång tidigare. Så att det hoppet bär man ju alltid med sig liksom. Det är mycket Valderrama i det här avsnittet. En bana, en klubb som inte alldeles lätt eller gratis att komma in på. Om man inte hänger med oss, en tur till Valderrama. Okej, ett exklusivt besök i 18 minuter nu. Vi är inne och ni får hänga med. Ja, det är en utmaning i sig och det har sitt pris att både komma in och pegga upp här på Valderrama. Är du inte medlem eller känner någon, spara och lycka till. Det här är klubben som har 5 starttider per dag öppna för försäljning. 500 euro för 18 hål. Men då är du verkligen välkommen in till en sagovärld. Bara stå på ranchen. Lyxig känsla. Det här är en bana att älska för känslan. Mer än för den faktiska layouten. För historien och mystiken. Snarare än själva hålen och banan. Men det är utan tvivel en livsupplevelse att bocka av. Jag har sagt det förut, men det kan sägas igen, det är som att gå på kungens gräs. Paro claro.
En tur till Valderrama. Ja, får du chansen, ta den och njut av den. Optimal. Jag har sagt på senaste tiden att jag nog lever drömmen just nu. Det är ju läskigt att säga att jag vill vara med på OS. Dagens klubbtest. Så här analog är jag på grinen. Vi ska ljusår från de här vapnen. Till vad då, Erik? Ja, vi ska titta rakt in i nutid. Nämligen lite väldigt intressanta och teknologispäckade putterhuvuden. Jag håller två stycken här i min hand. Cobra. Det här är andra generationen av deras 3D-printade putters. En teknologi som gör att huvudena öppnar dörren för intressanta designlösningar som ni ser. När du kan jobba med olika lager, olika texturer i dem. Den ska vi ställa mot AI One från Callaway. Hemligheten med det här, det ser vi här bak till i det här lilla fönstret. Det är en träffyta med varierande tjocklek. Precis som på drivers, skapad för att ge oss extra hjälp när vi inte träffar i mitten, ute på tå, ute på häl. Ni är unga, men ni brukar vara ganska svårflörtade. Ja. Ja, jag gillar ju min bladputte som du står och håller, eller det är inte min, men det är liknande. Min. Jag har svårt för när det blir för nytt, men ja, öppen för förslag, okay. Såklart. Du var mer öppen, och då håller du ändå fast vid din... Nej, egentligen inte. Jag kommer nog inte byta min putte, men det kanske är spännande. Jag har aldrig testat något liknande. Jag har en lite ganska ny, men ingen sån teknologi. Så det blir kul. Vi ska göra lite klassiskt bara längdkontrollstest egentligen. Vi ska försöka få putten förbi hål och inom peggfållan som man säger. Så kul att sätta de här mot varandra och se vad vi landar i. Mm. Två landslagsspelare, två olika putters. Vad sägs om en puttduell? Det kör vi på. Med en folla ungefär så där. Vad är det? 1,5 fot bakom hål. 3 poäng för boll i hål. 1 poäng för boll förbi hål. 0 om ni är korta. Puttduellen. Det var du som vann senast, Didde. Mm. Vilken vill du börja med? Jag börjar med Kobran, känner jag. Så det är mest ovant. Oh. Det jag tycker om med den är ju att det är ganska många raka linjer. Som gör det relativt enkelt att sikta. Vanligtvis så sitter ju min sikte här. På mitt bladputte då, istället för att sitta här uppe på topline, om man ska säga. Du kan inte snacka bollen i hål, Didrik. Nej, nu får du se, Olle. Ett poäng. Sådär, ja. 4 poäng, det har lite att bita i, Abbe. Den är schysst. Ja, min putteduellen börjar kunna nu. Nej. Det är 4-0. Ja. Inget för dig där. Men bragden i Berlin har hänt också. Exakt. Nu är vi på Soto Grande istället. Ja, bragden på Soto Grande. Mm. Själva bollträffen känns mer äkta, eller man ska säga. Man känner bollträffen mer. Den där är bra, Didde. Oh. Jag kan tycka att den är, alltså siktförhållandena känns lättare med den. Men samtidigt så ger den mer stöd för ett sikte än vad en vanlig bollputte gör. Mm. Stygg! Tycker om den? Kanske. Alltså det är ju avgjort. Det är ju... Men man får extra poäng om man sätter alla tre. Så är det. Ja. Om det ska vara en bladputter så ska det vara en bladputter. Han försöker vara oberörd över att han utklassar så här långt i duellen och försöker prata klubbor istället. Men okej. Okay. Där inne, ett poäng. Mm. Ja. Du är på tavlan.
sätt i alla fall. Satte punkt för det hela. Okay. 10-5 i duellen, vad hände med verktygen? Alltså man jämför dem mot varandra så är Kobran lite mer nytänkande och lite mer ett rymdskepp hade jag kallat det. Men alltså den här är traditionell med teknologi. Väldigt bra summering faktiskt, för har man spelat Odyssey Putters tidigare så kommer man att känna igen sig. Det här är ju White Hot-inlägget som finns i ett flertal av deras modeller. Jag tycker också att det är en bra putter. Den har lite mallet-egenskaper men ändå bladutseende på något sätt. Så om man tycker om det så kör man på det nu. Tack! 2-0. VTV heter YouTube-kanalen och vi gör program exklusivt, nära, personligt, både inom golf och fotboll numera. Så prenumerera gärna så ses vi allt oftare. 18 minuter nästa månad igen. Hej! Hur ser OS-drömmen ut? OS-drömmen... att ha medalj, såklart. Vad är det, 18 minuter?